Ett stycke från Balsborg i Filkestads socken av Villands härad ligger en kulle, där fordom en jätte bodde, som hett Stompepilt. En dag hände det sig att en getaherde kom drivandes med sina getter till kullen där Stompepilt hade sitt hemvist. Vem är där? Ropade jätten och rusade ur högen med en flintsten i näven. Det är jag, om du vill veta att, svarade herden och drev getterna upp på kullen. Kommer du hit, kramar jag dig så små som jag gör med den här stenen, röt jätten och söndersmulade den mellan fingrarna så att han blev som fin sand. Då ska jag krysta vattnet ur dig, som jag krystade ur den här stenen, genmälde herden och tog en nyystad ost ur väskan och kramade den så att vattnet rann om fingrarna. Är du inte rädd? Sade jätten. Inte för dig, svarade herden. Då ska vi slåss, sade jätten. Må ske, sade herden, men först ska vi banna varandra så att vi blir riktigt vreda. Ty bannor kommer vrede och stad och av vrede blir slagsmål. Jag vill banna först, sade jätten. Få gå, sa herden, men sen är det min tur att banna. Du ska få ett kroknäbbigt troll, sade jätten. Du ska få en flygande fanden, sa herden och sköt från sin båge en vass pil i livet på jätten. Vad var det? sporde jätten i det han sökte rycka pilen ur kroppen. Det var en banna, sa herden. Varför har hon fjädrar? frågade jätten. För att hon ska flyga fort, svarade herden. Varför sitter hon fast? sporde jätten vidare. För hon har slagit rot i kroppen på dig, svarade herden. Och har du fler sådana bannor? frågade jätten. Där har du en till, sa herden och sköt en ny pil på jätten. Aj, aj, skrek Stompepilt. Är du inte vred än så att vi må slåss? Nej, jag har inte bannat dig nog än, svarade herden och la åter en pil på bågsträngen. Driv dina jätter vart du vill. Jag kan ej lida dina bannor, så mycket mindre dina hugg, skrek Stompepilt och sprang in i högen. Sålunda vart herden segrare, för det han var modig och ej lät skrämma sig av den enfaldige jätten.